Ja, Daniel, vad säger du först och främst om tisdagens match? 4-0 borta mot Skellefteå? Nej, men det var en bra match. Tycker vi har tre bra perioder. Exakt så vill vi spela. Vad var det som stämde i spelet? Men egentligen allting. En mot en spelare var bra. Vi hjälper varandra över hela banan. Spelar intensivt. Jag tycker det var exakt som vi ska spela. Vad säger du om din egen form? Tittar man fem senaste matcherna så har det mycket istid och bara ett mål baklänges. Men det känns bra. Tycker jag och Nisse. Börja spela bättre och bättre ihop. Börja sitta mer och mer. Man lär känna varandra. Så det känns bra. Malmö väntar ikväll. Hur går dina tankar inför den uppgiften? Men det ska bli kul. De ligger lite längre ner i tabellen och kommer spela desperat, fokuserat. Så att det gäller att vi fortsätter som vi har spelat på slutet. Gör jobbet. Vad ser du för matchbild framför dig när du går in i dig själv och liksom ska ladda för matchen? Jag vet inte. Jag är så pass gammal så att jag har inte riktigt kommit dit än. Det får bli framåt matchen får jag börja sätta mig ner och fundera. Men Malmö är onekligen ett fysiskt lag. Tungt lag att möta. Hur anpassar ni er efter det? Jag tycker att det är som alla andra lag. Åker mycket skridskor. Försöker följa sitt system som de har. De spelar tufft när det behövs. Och det gäller att vi är beredda. Antar att kamperna framför målen blir extra viktiga? Absolut. Det brukar vara i alla matcher. Så det blir väl det ikväll också.